Informationsdelen den handlar om oss, Funktionsrätt Stockholms län och Region Stockholm. Vi som leder webbinariet här idag är jag, Johanna Sommansson, och min kollega Karin Aronsson och min andra kollega Berit Hagström. Vi har en bild här på tre handläggare och det är vi som kommer prata om samverkan, engagemang och funktionsrättigheter. Här har vi en bild på Annika Hessler, vår ordförande, som kommer här med en hälsning om hur det är att vara förtroendevald och sitt engagemang. Hej Annika! Berätta om ditt engagemang som förtroendevald. Hur började det? För många år sedan arbetade jag i ett område som numera kallas för utsatt område. Och det jag kunde konstatera var att många personer där, särskilt med kroniska smärttillstånd, fick både senare diagnos och när de väl hade fått sin diagnos fick de också sämre vård. Jag har själv en reumatisk sjukdom och det föll sig väldigt naturligt då att ansluta mig till Reumatikerförbundet. Och där blev jag sedermera under ett antal år ordförande i reumatikerdistriktet i Stockholmsregionen. Så det var egentligen där det började. Varför engagerade du dig då i det större i Funktionsrätt Stockholms län? Om man lyfter blicken så ser man att det är ganska många områden faktiskt som berör oss i regionen. Och då blev det väldigt naturligt att engagera sig i den regionala sammanslutningen av många patientorganisationer och funktionsvariationer som innefattas i vår stora familj i Funktionsrätt Stockholms län. Men då undrar jag lite, vad du som förtroendevald har för möjlighet att påverka och förändra? Kan du berätta något om en fråga där vi har påverkat genom samverkan? Det finns många frågor. Det jag tänker är att istället för att klaga så kan man komma med förslag. Och det är det som jag framför allt önskar att Funktionsrätt Stockholms län ska fortsätta att göra. Till exempel under pandemin så blev det ju väldigt uppenbart att för att kunna ta sig på ett smittsäkert sätt till sina undersökningar på sjukhus till exempel, så behövde man sjukresor. Det blev också så att de som hade färdtjänst behövde ju förnya sina färdtjänsttillstånd. Det var ju ganska svårt att göra under den här svåra tiden. Så det fick vi också klartecken för. Vi ingår i planeringen tidigt av hur primärvården ska förändras och byggas upp. Vi ingår i läkemedelskommittén numera. Vi har ett aktivt arbete med planeringen av den fortsatta utvecklingen av tunnelbanan. Vi får lämna synpunkter på olika typer av kulturella aktiviteter. Det är anmärkningsvärt hur stor betydelse det har att vi tidigt kommer in i de olika processerna. Och vi arbetar ju väldigt aktivt för att vara med redan på planeringsstadiet. Av det skälet så har vi också möjlighet att träffa de politiska beslutsfattarna inom regionen. Och det är en av de stora poängerna med att sitta i ett samverkansråd som jag ser det. Under de senare åren har det skett en kraftig förskjutning mot digitalisering. Och det är ett område där många av våra medlemsorganisationer har stora svårigheter. Det betyder att om allting ska ske digitalt, till exempel bokning av ett besök i sjukvården, så utesluts många av våra medlemmar. Av det skälet har vi arbetat väldigt aktivt för att det alltid ska finnas alternativ till digitala lösningar. Och det är någonting som har fått verkligen genomslag i regionen. Vad förväntas av den som sitter i samverkan och representerar Funktionsrätt Stockholms län? Om du har ett engagemang för egen del eller för närstående, så betyder det att du har en kunskap som är unik.
när vi får ökad kunskap så kan vi också förmedla den till de beslutsfattare som finns i regionen. Och egentligen så är det ditt engagemang, din kunskap som är det som bidrar till att vi kommer vidare. Ju mer vi delar med oss av det vi kan, av våra erfarenheter, desto klokare kan besluten bli som fattas i regionen. Det som också är viktigt när vi ska representera så många personer, det är att man kan utifrån sina egna erfarenheter och sin egen kunskap lyfta blicken och se helheten och se att vi alla egentligen har samma mänskliga behov. Du ska känna att du är viktig och välkommen i vårt gäng. Du är värdefull för oss. Det är värdefullt för oss att dela med oss och att ta varandra i hand och tillsammans gå framåt och arbeta för de här frågorna. Så välkommen! Ja, välkomna tillbaka! Jag säger som Annika, din kunskap är unik och din kunskap är värdefull. Här har vi en bild på funktionsrättskonventionen, eller som den egentligen heter, konvention om rättigheter för personer med funktionsnedsättning. Och den här lagtexten lutar vi oss ofta på i samverkan. Vi är ett intressepolitiskt samarbetsorgan med 43 medlemsorganisationer. Och tillsammans är vi 70 000 medlemmar. Så kraften att förändra är stor. Vi påverkar, som Annika påtalade, i våra samverkansråd och referensgrupper. Och vi bedriver detta påverkansarbete genom att påverka strukturella, övergripande frågor, som till exempel rätten till jämlik hälso- och sjukvård. Vi är en ideell förening med en förtroendevald styrelse som består av 10 representanter från medlemsorganisationerna. På vårt kansli jobbar 7 anställda. Visste du att vi ofta lyfter frågan om att alternativ till digitala tjänster måste finnas? Vår vision är att alla ska kunna delta i samhället på lika villkor. Ingen ska stängas ute på grund av sin funktionsvariation. Vi arbetar för de mänskliga rättigheter som beskrivs i funktionsrättskonventionen. Och vi verkar för att medlemsorganisationernas intresse i gemensamma och övergripande frågor tas tillvara i Stockholms län. Vi verkar för att underlätta och stödja medlemsorganisationernas arbete genom utrednings-, kontakt-, utbildnings- och informationsverksamhet. Det låter krångligt, men det är mest roligt. Då tar jag och lämnar över ordet till Karin och nästa bild. Tack så mycket, Johanna. På den här bilden ser vi Riddarholmen och över det är ett rött hjärta med texten Stockholm. Som Johanna precis berättade är vår vision att Stockholms län ska vara ett samhälle för alla. Det betyder att alla ska kunna delta i samhället på lika villkor och med lika förutsättningar. Ett sätt att uppnå vår vision är att samverka med Region Stockholm. Vi träffar regionen för att diskutera frågor som är viktiga för oss. Mötesformen kallas, precis som Johanna berättade innan, samverkansråd. Och vi diskuterar intressepolitiska frågor som är kopplade till de uppdrag som Region Stockholm har. Jag kommer berätta lite mer om det på nästa bild. Nu tänkte jag berätta lite roliga fakta eller samverkan, om samverkan i siffror. Vi i Funktionsrätt Stockholms län har 102 förtroendevalda personer i 26 olika samverkansråd och grupper. Om vi tänker att de här personerna går på 4 möten per år som är 2 timmar långa, så har vi tillsammans skapat en ideell insats på drygt 21 000 timmar tillsammans. Och om vi delar det så motsvarar det ungefär 10 stycken heltidstjänster om vi tänker att det är en person som jobbar 40 timmar i veckan. Så vi vill med det här exemplet säga att vi har ju en helt fantastisk ideell insats av alla våra förtroendevalda som gör ett kanonjobb i samverkan.
Som jag sa innan så pratar vi i samverkansråden om att Funktionsrätt Stockholms län utser representanter som sitter i 4 år. Min kollega Berit kommer berätta mer om det alldeles strax. Och som jag berättade innan så pratar vi med förvaltningen med Region Stockholm i olika frågor som är kopplade till deras uppdrag. Jag ska också säga att vi har 2 stycken samarbetspartners. Och det är DHR i Stockholms län och Synskadades Riksförbund Stockholm-Gotland som också har samma samverkansavtal som vi har. På nästa bild tänkte jag berätta om Region Stockholm, för det är ju inte alldeles enkelt och självklart vad regionen gör. Visste du att Region Stockholm har Sveriges näst största beslutande organ? Den största i Sverige är Sveriges riksdag som har 349 folkvalda ledamöter. Och sen har vi regionfullmäktige i Region Stockholm som har 149 ledamöter. 2019 blev Stockholms läns landsting Region Stockholm, vilket innebär att de fick ett utökat uppdrag för regional planering. Utöver det så är det en politiskt styrd organisation som har ansvar för hälso- och sjukvårdsfrågor, kollektivtrafik, regional planering, tillväxt och utveckling och kultur, eller vissa delar av kulturen i vårt län. Region Stockholm som politiskt styrd organisation ska ha en dialog med sina medborgare för att inhämta synpunkter och kunskaper. Och här kommer vi in och spelar en viktig roll, för det är genom vårt intressepolitiska arbete som vi tillsammans kan bidra till att Region Stockholm fattar korrekta beslut redan från början. För vi vet ju att ibland kan det bli dyra ändringar i efterhand. Vi vill också komma in tidigt i processen av denna enkla anledning att ju tidigare en samverkar och vi kan lämna synpunkter, desto bättre kan beslutsunderlaget bli. Som jag sa innan så utser Funktionsrätt Stockholms län representanter till alla de här 26 samverkansråden och grupperna som vi träffar Region Stockholm i. Jag ska berätta mer om det på nästa bild. Men jag tänker också säga att det kan handla om olika saker. Ibland är det svårt att beskriva vad Region Stockholms uppdrag innebär. Men det kan vara allt ifrån att vi samverkar kring skyltning i kollektivtrafiken till att vi kulturen ska vara tillgänglig eller att vi tittar på hur ska vägar, cykelstråk och den regionala tågtrafiken se ut över länsgränserna kommande år, till att vi ska skapa en hälso- och sjukvård som är jämlik och jämställd i vårt län. Det kanske som jag sa innan så kanske det låter lite krångligt, men jag tänkte på nästa bild visa en liten film som jag hoppas kan beskriva hur vår samverkan fungerar. Det är inte alldeles enkelt, men jag ska göra mitt bästa. Här ser ni Region Stockholms politiska organisation som jag pratar om just. Den här filmen visar ett pedagogiskt organisationsschema som vår kollega Anneli på kansliet har tagit fram för att skapa den här överblicken över hur samverkan ser ut. Här ser vi längst till vänster så ser vi Region Stockholm. Där ser vi de beslutande organen. Där ser vi hälso- och sjukvårdsnämnden och vi ser vårdens kunskapsstyrningsnämnd. Det är de 2 beslutande organen som vi tänkte kika närmare på i det här exemplet. För ni ser, under där så finns det hälso- och sjukvårdsnämndens presidium med blå text. De träffar vi och har ett samverkan med. Vi samverkar också med hälso- och sjukvårdsförvaltningen. Och sen lite längre ut till höger i bild ser ni 3 stycken grupper där vi träffar tjänstepersoner och diskuterar sakfrågor. Det är patientsäkerhetsgruppen, läkemedelskommitténs brukarråd och referensgruppen för hjälpmedelsfrågor. Till den gruppen finns det även 2 brukarråd där vi diskuterar hjälpmedelsfrågor och bland annat sortiment. Så här kan samverkan se ut. Och vi har med alla centrala förvaltningar i Region Stockholm har vi en samverkan. Så det här
skulle vårt organisationsschema så löper det vidare och förgrenar sig ut så här även inom trafiken till exempel. Jag hoppas att ni har fått en liten inblick i hur samverkan kan fungera. Och med det tänkte jag lämna över till min kollega Berit som berättar mer om intressepolitik och vad det innebär att vara förtroendevald. Tack för det, Karin. Kommer vi till vad är intressepolitik? Och på bilden så ser ni kvinnor som står i kö och de verkar för kvinnlig rösträtt för mer än 100 år sedan. Och det var normen i samhället att det bara var män som hade rösträtt. Och det här vill jag att vi har med oss i vårt förändringsperspektiv. Nu förändrar vi och förbättrar genom vårt arbete så att vi ska skapa något nytt och bättre samhälle för alla. Vad är det då för, vad är intressepolitik? Det finns inte någon riktigt bra definition på det. Opinionsbildning, påverkansarbete, lobbying, public affairs. Ja, det finns många namn. Vi kan tänka oss att intressepolitik betyder ungefär så här att när en grupp individer organiserar sig för att informera, påverka, uppvakta till exempel beslutsfattare som politiker och tjänstepersoner för att förändra en särskild fråga eller ett särskilt område eller ämne. För oss på Funktionsrätt Stockholms län är intressepolitik att det ska kopplas till vår vision om ett samhälle för alla. Vår portalparagraf som Johanna nämnde tidigare i våra stadgar om att våra uppgifter samt verksamhetsplaner med våra mål för de kommande 2 åren, till exempel resor efter behov för personer som har färdtjänst och specialiserade vårdcentraler. Vårt påverkansarbete är långsiktigt och det behövs en stor portion tålamod och uthållighet för att bedriva intressepolitik. Intressepolitik sker på flera plan och i olika forum, men framförallt i samverkansråden. Vi omvärldsbevakar och tar fram underlag och argument för vårt intressepolitiska arbete. Vi driver gemensamma frågor. Vårt mål är att driva frågor som inte ställer grupper inom Funktionsrätt Stockholms läns medlemsorganisationer mot varandra. Utan vi driver frågor som är generella, till exempel rätten till hjälpmedel. Och med det kan vi ta nästa bild. Och här har vi en bild som står på övrig verksamhet och det är tecknade personer som nätverkar tillsammans. Inom Funktionsrätt Stockholms län finns det 3 interna arbetsgrupper och dessa uppdrag har kommit till genom att medlemsorganisationerna har haft till exempel årsmötesmotioner eller förslag till ordförandestämmer, så har de här arbetsgrupperna bildats. Inom Funktionsrätt Stockholms län finns det också 2 intressepolitiska nätverk. De heter Kollektivtrafik för alla och Hälso- och sjukvård för alla. Syftet med nätverken är att diskutera gemensamma frågor inom områdena. Det är mötesplats för gemensamt lärande, kunskapsspridning, engagemang och utbyte av erfarenheter. Att bli förtroendevald. Vad innebär det? Jag ska syntolka den här bilden och det är tecknade figurer i olika färger som binds ihop av kugghjul. Hur ska jag göra om jag vill bli förtroendevald?
En sak som är viktig är att du aldrig är ensam som förtroendevald. I samverkansråd till exempel finns en handläggare från kansliet som stöttar. Och vi gör allt tillsammans. Och du får den information du behöver inför möten och förmöten. Du kanske går på några möten som din förening bjuder in till. Det är ju bra att visa sitt intresse och nyfikenhet. Några i föreningens styrelse kanske frågar dig om du vill jobba intressepolitiskt. Om du har några frågor som du särskilt brinner för. Din förening nominerar dig till exempel till ett samverkansråd eller arbetsgrupp inom Funktionsrätt Stockholms län. Ett uppdrag sträcker sig på 4 år. Och 2022 är det val för samverkansråd igen. Valberedning tar kontakt med dig och pratar om ditt intresse för de områden som du verkar inom. Valberedningen kanske är den viktigaste funktionen inom en organisation. Valberedningen lägger fram sina förslag på personer som ska representera organisationen utåt och på organisationens ordförandestämma. Ordförandestämman röstar fram de personer som ska ha de olika förtroendeposterna. Och när du vald, då börjar en ny spännande period som förtroendevald hos oss. Antalet möten varierar, men brukar vara mellan 4 och 6 stycken per år. Alla möten bestäms kanske ett år i förväg. Och det gör ju lättare att planera inför möten. Summering av webbinariet. Ja, idag har vi bara börjat skrapa lite på ytan. Och gett en introduktion i uppdraget som förtroendevald i något samverkansråd, referensgrupp eller arbetsgrupp. Är du intresserad av att engagera dig? Kontakta din förening som föreslår dig till valberedningen. Vanliga frågor är, kan jag jobba samtidigt som jag tar ett förtroendeval uppdrag? Ja, det kan du. Det finns en lag som skyddar den som vill ta uppdrag inom facket och intresseorganisationer och så vidare. Den lagen heter förtroendemannalagen. Nu så tackar jag så mycket för att ni har lyssnat.